chans att bomba dig säkert. Jag har till och med lite kameran. Vilket man får hålla. Ja, det ser nu till att hålla där. Ja, då säger jag. Nej, första jobbet med den här. Nej, vi kör efter ytter på den. Vi håller det egentligen. Jag det är bara spetsa defe med huvudgrepp, sover de så får de jobba för mycket och för hårt. Till slut kastar de bort dem. Kommer från den pass som de la den efter kanten. Det är där vi ska hålla. Fortsätt att hålla. Vi ska ha den här. Vi bappar inte. Ställningen är 3-0. Wingarna. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.